Kronprinsessan Victoria fyller 45 år på torsdagen och det firas stort på Öland där nästan hela familjen samlats. Expressen har tidigare rapporterat att den enda som missar firandet är Chris Wannil, som åker till USA på affärer någon vecka innan han kommer tillbaka, sa hovets informationschef Margareta Thorgren. I övrigt är kungafamiljen på plats på soliden på Öland för sommarlov och som bekant är det inte bara kronprinsessan Victoria, prins Carl Philip, prinsessan Madeleine och deras respektive som återfinns i familjeekvationen numera. Småprinsessorna Estelle, Leonor, Adrienne och småprinsarna Oscar, Alexander, Nikolas, Gabriel och Julian är också de med. Och det är extra roligt för kusinerna att träffas, säger Margareta Torgren, de är här och det är jättefint väder så det är härliga semesterdagar för kungafamiljen. Det är ju jätteroligt för hela kungafamiljen naturligtvis och särskilt när kusinerna får träffas. Men för familjerna och inte minst för kungen och drottningen betyder tiden tillsammans extra mycket. Det är ju härligt för kungen för drottningen att ha barn och barnbarn samlade. Det är ju underbart för dem, säger Torgren. På plats på soliden var också många som kommit för att gratulera kronprinsessan när hon fyller jämt. Nyblivna 45-åringen höll ett tal där hon tackade alla som kommit för att gratulera henne och passade även på att skämta om sin ålder. Jag fyller ju som sagt ett antal år. Någon har sagt att det är 45, men jag vet inte riktigt, sa Victoria skämtsamt i talet. Efter talet åkte kronprinsessan och hennes familj kortege genom Borgholm för att ta emot folkets gratulationer, något som är nytt för i år. Precis när kortegen kom fram till Borgholms slottsruin som var målet för kortegefärden fick prinsessan Estelle och Oscar springa till toaletten med sin nanny. Nöden har ingen lag, som det ju bekant heter. Sedan var det dags för Victoriakonserten inne i slottsruinen där flera artister uppträdde, bland annat Victor Lexell. Det är en ära, säger Victor Lexell om att uppträda i Borgholms slottsruin för kungafamiljen. Även Thomas Ledin spelade på scenen och avslöjade vad kungafamiljen sa när de tackade honom efter uppträdandet. Det var enkla sociala grejer, att det var en fin kväll och vad roligt att vi är här, positivt och glatt, säger Thomas Ledin. När kronprinsessan delade ut årets Victoria-pris till Paralympien Ebba Årsjö på scenen blev hon känslosam. Jag blev ganska mosig av den där lilla filmen. Det kom några tårar så jag är lite glad att jag har en liten fusklapp faktiskt. Ebbas mamma jag kan bara tänka mig hur du känner dig, sa kronprinsessan och vände sig till Ebbas mamma.